Ja, då har vi ett nytt bolag på scen här. Vi ska flytta oss från arbetskläder och dylikt till förnybar energi och högt teknikinnehåll. Vi har Minesto på scen och vd Martin Edlund. Välkommen! Tack så mycket! Det är kul att vara här. Jag tänkte att jag skulle ge er en liten uppdatering och en liten beskrivning av vad vi håller på med på Minesto. Vi har en världsunik teknik i en bransch som är relativt okänd i Sverige. Och Man kan man tänka sig när det gäller investeringsmöjligheter att, att det finns väldigt få möjligheter både i Sverige och globalt att investera i helt unik ny produktionsteknologi när det gäller förnybar energi. Vad vi gör är att vi konverterar havsströmmar och tidvattenströmmar till elektricitet med en välpatenterad princip som en gång i tiden kom ur Saab i Linköping. Och vi har nu, sedan en månad tillbaka, satt oss själva på den här kartan i den här gryende branschen på ett sätt som vi är oerhört stolta över. Vi har nått en, för bolaget, en väldigt historisk milstolpe i det att vi nu har ett system, en produkt i relevant skala för storskalig utbyggnad, uppkopplad på Färöarna. Och det är det här systemet som vi kallar Dragon 12, som är en 1,2 megawatts Kraftverkslösning. Det är svårt att visa i bilder när kraftverket är i produktion eftersom det producerar helt under ytan på 30-40 meters djup. Så vad ni ser på bilderna här är installationsförfaranden. Och ni ser uppe till höger här också så ser ni skillnaden på det nya systemet i stor fullskala och det lilla som ligger framför det där som är 12 gånger mindre när det gäller generatorskapacitet och 10 gånger mindre när det gäller vikt. Och det här innebär för, för vår bransch och för oss ett, ett ganska stort steg. Det finns inte ens en handfull bolag i världen som påstår sig ha teknik för uppskalning i den här branschen. Vi utnyttjar en helt unik princip och når kostnadsnivåer eh, som ingen annan är i, i nära, eh, närheten av att projicera. Och det har gett stort gensvar, kanske inte i den svenska eh, medievärlden, men globalt med World Economic Forum och andra som, som använder våra material för att tala om framtida nya möjligheter. Vi är inbjudna till International Energy Agencies runda bord ihop med John Kerry och andra som enda representanten för havsenergi. Och det här är för oss oerhört viktigt för att det bidrar till att sätta havsenergi i, i prognoserna för energiomställningen. Att de här stora aktörerna tar med det här in. Det gör tekniken legitim och som en del i den globala energimixen. Oerhört viktigt. Och vi talar inte om. Vi talar inte om en liten nischlösning, vilket en del tidigare första generationens system för, för havströmmar och tidvattenströmmar har, har representerat, utan vi talar om en lösning som klarar av att konvertera stora delar av de tidvatten och som vi har globalt. Och Det ger oss en marknadspotential som faktiskt de som har varit med ett tag och sett här ser att den växer kanske lite grann för varje år. Och Det beror på att vårt arbete bottom-up, att identifiera lokala resurser, lägger till. Ni kommer att se senare också att det är en ganska stor skillnad på olika delar i världen. här. Man kan fråga sig vad är det är som gör att det är 370 gigawatts potential i Nordamerika och betydligt mindre i, i Sydostasien. Det beror helt enkelt på att vi har mycket mer att göra på nationell och, och regional nivå i att kartlägga resursen. Så att det här kommer att växa och vårt arbete i det här är att stötta alla som tittar efter det här på olika håll. Stötta dem med de operativa förutsättningar som vi behöver, för de är nämligen unika så att vi breddar marknaden dramatiskt jämfört med den andra tekniken man har försökt med i det här. Det blir svindlande siffror när man tittar på vad, vad den totala den marknaden innebär för det här. Man kan översätta det med ungefär en miljon euro per, per megawatt installerat. Så vi talar om, om en, en 650 miljarder euro i värde för det här. Det är, klart, är det en global energiteknik som kan installeras på de flesta håll i världen så får det den här typen av konsekvens. Vad vi gör och det här är faktiskt en ny animation som vi aldrig har visat tidigare. Den visar i realtid hur det stora systemet rör sig skalenligt. Så det flyger en åttaformad bana fäst i havsbotten i en vajer som är designad för att ta laster på upp till 200 tons lyftkraft i den här vingen. Den trycks genom vattnet av flödet och det sitter en turbin och generator ombord som samlar in energin kör den genom den här Vien kabeln och, och in till land. Och det unika nu med den skala vi har nått nu det är att nu har vi nått den skala som vi behöver för att nå kostnadseffektivitet när vi bygger ut stora parker med tiotals hundratals av den här typen av enheter. Och att vi använder den här principen det är också det som gör att vi kommer åt de långsamma strömmarna och det är det som marknaden utgörs av i väldigt hög grad. Det handlar naturligtvis inte bara om, om att kunna flyga den här och prestera i, i, i produktionsmod. Det blir väldigt mycket andra aspekter som man behöver ha koll på och vara effektiv i när man, bedriver, när man bedriver operativ verksamhet med elproduktion till havs. Vi har nu flera års erfarenhet av att göra det här och det vi är riktigt nöjda med det är att, att de operativa principer vi har byggt och designat med de mindre systemen. De fungerar perfekt för det här uppskalade systemet. Så från 2,8 till 28 ton använder vi samma arbetsbåtar, samma installationsmetoder. Och Det är klart att med tio gånger större kapacitet så blir det tio gånger billigare naturligtvis när vi har skalat upp systemet. Och Det visar ju dynamiken i det här. Och Vad vi gör som bolag det är att vi håller teknologi Eh, vi kommer att behöva olika typer av partnerskap och arrangemang eh, för att få den här värdekedjan fullt utbyggd. Men de viktigaste aktörerna för oss, utöver naturligtvis de starka leverantörer vi har eh, SKF och, och, och andra, eh, är ju det som finns nedströms i värdekedjan. Med projektutvecklare och, eh, och elbolag, eh, elproducenter. Eh, och jag ska visa er lite senare hur vi jobbar med att bygga relationer och bygga förutsättningar för storskaliga projekt i det här. Vår business den är att sälja systemen och vara med i eftermarknaden. När vi tittar på projektinvesteringar investerar man två, eh, investerar man två i eh, två miljarder eh, euro i, i det här så är en miljard försäljning för Minesto. Så för hälften av capex utgörs försäljning eh, från Minesto. Resten är installation eh, och infrastruktur, eh, sjökabel och så vidare. Så det ger en liten indikation på hur, hur marknaden ser ut för oss. Vi jobbar naturligtvis kortsiktigt också med att, att facilitera den här marknadsutrullningen eh, där vi tittar på siteutveckling. Vi har sålt i eh, ett, ett antal fall här eh, senaste året, eh, sajtutvecklingstjänster, bidrar till feasibility studies ihop med eh, de här större aktörerna nedströms i värdekedjan. Det vi utmanas mest kring är naturligtvis om vi tittar storskaligt för att bygga partnerskap och stora och stora case kring det här. Det är ju vad kan vi landa det här kostnadsmässigt jämfört med annan förnybar energi och i energibranschen i stort. Det här är nya siffror från förra året från från stort stort EU projekt med brittiska universitet involverade. Och när vi benchmarkar oss mot andra lösningar till havs så är vi nästan den gula linjen här i det här. Och man kan tycka att ja, det är väl alldeles för dyrt att börja på 150 euro per megawattimme. I det här kan man få ihop ekonomin i det här. Men man behöver inte gå längre bak än till 2014 för att se att att Solar PV ligger på de nivåerna. Så det går fort när man väl börjar skala upp och grundförutsättningarna för den här resan är väldigt goda. Det är lättviktiga system med hög prestanda på energikonverteringen. All annan havsenergi är tunga system, hundratals ton stål och där finns det betydligt större utmaningar för att nå kostnadseffektivitet. Det här är egentligen för att understryka det ytterligare kring hur kostnadsreduktion, hur lärkurvan som, som, som vi är ute på här, hur, hur den ser ut och en påminnelse om att de etablerade förnybara energislag vi ser idag som, som är kostnadseffektiva och konkurrenskraftiga. De har gjort den här resan och börjat på de nivåer där vi är. Och hur säljer vi det här nu? Hur ser det ut då när vi arbetar med det här? Ja, det gäller att hitta för att möta de här höga kostnadsnivåerna som ligger initialt. så så är det så att De bygger ju på medelcase med medelavstånd till land och, och andra förutsättningar i det. Så kan vi hitta perfekta sajter, vilket vi har gjort bland annat på Färöarna så kan vi hitta investeringscase tidigt som är betydligt bättre i sin ekonomi än medelcasen när vi talar om LCOE, Levelized Cost of Energy. Och vi är ju ett, ett bolag som, som inte kan springa runt i hela världen själva och investera i den här marknadsutvecklingen och sajtförståelsen. Så vi har sedan något, några år tillbaka så har vi byggt relationer med starka lokala partners. Det är energibranschen, så vi behöver de som kan inte ens behöver knacka på dörren på energimyndigheter och, och energiministrar och annat. Och det är den typen av aktörer som vi bygger, bygger relationer till. och Vi har på sex marknader i världen nu, stora marknader, så har vi stabila marknadsinvesteringar som görs från våra partners. Och det kan handla om att mäta flöden, verifiera att sajterna finns, eh, att jobba med ansökningar för att få in en, en publik, en, en statlig komponent i investeringar och även energiprisbidrag i det här. Så det här är ett arbete som är, man kan tycka, kanske mitt jag har varit med ett tag i det här, man tycker att det är frustrerande långsamt. Men vi får påminna oss om att vi håller faktiskt på och bygger en helt ny industri och försöka nå ut till en helt ny naturresurs som är helt outnyttjad. Så det här är vårt stora prioritet som bolag att arbeta med den här utrullningen. Och man kan understryka också att det som händer nu och som egentligen inte har varit på plats mer än något eller några år tillbaka, det är ju att vi ser policy. Vi ser det politiska systemet. Ta upp utmaningen för energibranschen att bygga de här första casen som har en högre kostnadspunkt, än mer etablerad teknik. Så vi ser bara om vi tittar något år framåt här så ser vi möjligheten att stötta de här projektbolagen och projektinvesteringarna. Alltså inte direkt, direkt bidrag till Minesto utan för projekten som utgör våra kunder så ser vi storleksordningen 100 miljoner euro som är öronmärkta för att gå åt det här hållet. Och för oss så är inte det här ett sätt att säga att vi är en bidragsberoende aktör som inte inte kan stå på egna ben utan det är snarare en väldigt tydlig signal på att vi kommer inte att klara den globala energiomställningen med bara sol och vind och energilagring. Jag var inbjuden som ende representant för havsenergi och ett av två svenska bolag till internationella energiagencies 50-årsjubileum i Paris för några veckor sedan i runda bordsamtal med John Kerry och de här stora grabbarna i det här. Och budskapet är oerhört tydligt. Det, det är att innovation måste läggas till, annars kommer vi inte klara den här planeten. En av våra stora marknader är Sydostasien och Indonesien. Och tittar man på hur mycket kolkraft som ska gå online i den här regionen där vår marknad är som starkast. Eh, tiotusentals öar som idag går på kol och diesel i den här regionen. Med, med kustlinjerna kring, kring Asien norrut så pratar vi idag om 600 gigawatt kolkraft som är på väg att gå online de kommande 10, 15, 20 åren. Det är lika mycket utsläpp som allt vi har sparat hittills på planeten med energiomställningen så långt som vi har kommit. Så att det är oerhört stimulerande och också affärsmässigt sunt för oss att rikta oss mot de här regionerna och vara med som en del i lösningen på att fixa och bromsa den här utrullningen. Och vi. Vi menar att det finns väldigt många aktörer, både i den regionen och globalt, som vill vara med oss på den här resan framöver industriellt. Och med det så tror jag att jag har använt 14 minuter. Mm. Stort tack Martin! Tack själv. Spännande tider för er. Ja, det är det. Uh, jag tänker när man har förut er i några år... Uh, allt tar väldigt lång tid, uh, enkelt uttryckt. Ja, hur lång tid tar det att bygga ett nytt kärnkraftverk? <laughs> mm. Nej, men jag tänker, nu är ni ändå igång där då med, med Dragon 12. Eh, när får man data från det här som liksom blir publik för oss? Eh? När man får det? Ja, det, kommer vi att, det har vi inte bestämt än riktigt. Men Nej. vi får ju data från den och vi delar med oss av data till våra nära partners i det här. Aha, just det. Men hur ser det ut tycker du? Liksom? Eh, det ser väldigt bra ut. Eh, det är, man ska inte sticka under stol med att, att vi har ju byggt någonting som är alltså tio gånger tyngre. Och, och väger 20-tals tj ton istället för enstaka ton. Mm. Så det är klart att det har byggt på simuleringar och simuleringsmodeller. Mm. Eh, så att det var ju ingen dag där man var helt eh, iskall kan man säga och kolugn cool <laughs> när, när vi installerade det här första gången. Mm. Eh, men det uppträder oerhört stabilt, kraftverket. Eh, det är lättare att flyga än de mindre för att skalan på kraftverket relativt förändringar i strömförhållanden är mm. mer gynnsamt. Mm. Det är stabilt och robust och det är mer tröghet i det också så att de här små nycklarna i flödet påverkar mindre. Mm, spännande, men det dröjer lite då innan man, liksom, du tror i alla fall innan man kan få ut liksom någon form av driftdata publikt. Liksom. Jag, jag, jag ska inte försöka spekulera i tidslinjerna mm. kring det, men jag kan säga att vi, vi tar det stegvis. Mm. Det är stora krafter. Jag pratar om mm. 200 ton i den här vajen. Så att det finns ingen anledning för oss i det här läget att, att på något sätt inte låta ingenjörerna och, och de som driftsätter det här mm. välja vägen framåt. Mm. Men, men ambitionen är i alla fall från min nästa sida. Det blir ju liksom mer än ert stora referensverk kan man säga och, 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 och det ni visar upp ja. i alla kundcase. Då. Så är det absolut. Mm. Mm. Sen är de mindre enheterna. Jag ska understryka det att, att de här 100 kw enheterna har en substantiell marknad. Vi kanske inte talar om 650 miljarder euro i det. Nej. Men många av de här bland annat de här, annat de här mm. områdena så är det så att man, man, behöver, man behöver förnybar energi och el. Mm. Men man behöver inte väldigt mycket. Eh, och där handlar det nog mer då om att, att vara innovativ när det gäller installationer och få ner kostnader genom att driva det i, i kluster. Mm. Eh, så att de ska också säljas och kommersialiseras. Mm. Jag tänker en sån här fråga Martin. Om man kommer med en helt ny produkt, det är ju en extremt reglerad marknad. Jag har en bäck utanför, jag kan ju inte sätta upp ett vattenkraftverk där även om jag vill. Liksom. Hur funkar det med er då när ni kommer med något helt nytt? Om du förstår vad jag menar, miljötillstånd och, och alla sådana delar. Hur, liksom, hur mogen är vad ska man säga, regelverket för er innovation? För det första så gör man ju inte det själv som ett litet Nej. svenskt bolag Nej. på 65 personer Nej. Nej. Um, utan uh, i, i Taiwan så jobbar vi med Taiwan Cement, världens tredje största cementtillverkare och den största uh, aktören när det gäller småskalig förnybar produktion mm. i Taiwan. Mm. De har en deal med staten om att stimulera den typen mm. av projekt som vi, eh, vi jobbar ihop med. Så är klart, där är ju dörrarna redan öppna till det, det statliga elbolaget och, energiministerna och bland annat. Mm. De ser till så att eh, när presidenten är och besöker den stora energimässan i Taiwan så tittar de på ett case. Mm. De kommer att klappa vår lilla mm. Så Det visar liksom att, att den typen av relationer. Det är det vi behöver som du säger eftersom det är så inflätat i lagstiftning och i energipolitik. Mm. Så, att, mm, så att där så, så känner du dig liksom trygg i att liksom det här är det här är inte någon liksom showstopper. Nej, nej, det är det inte. Men man måste ha respekt för allting som är kopplat till miljötillstånd och, och, och consenting och, och, och de här delarna. Eh, så vi bygger ju en. Vi bygger ju en enorm databas när det gäller hur hur väl systemen uppför sig relativt lokal flora och fauna kommer behövas hela tiden. Jag tänker på så här om man växer en sån här verksamhet. Det kommer väl behövas ganska mycket rörelsekapital på olika sätt. Hur är liksom er affärsmodell liksom skalad för det? Om man tänker att det blir exakt så som Martin vill. Vi får en liksom, state of the art svensk teknologi ut över världen. Hur, hur, liksom, hur finansierar man det? Finns det liksom fonder och liknande eller hur, hur tänker ni? Liksom, för det är väl ganska. Det är ju ganska stora investeringar. Ny, nyckel, nyckeln som låser upp det här är kopplat till projektfinansiering, mm. det vill säga de här producerande bolagen som ska bygga sajterna, drifta dem och ibland så att säga, fortsätta äga dem eller sälja dem till elbolagen. Så det som händer nedströms i värdekedjan. Och vi, vi är ju här och, och hjälper till för att skapa förutsättningar tekniskt mm. för att det ska kunna komma på plats. Vi behöver man räkna på vilken gila, alltså produktionsvolymer det blir på en given sajt. Och det saknas aktörer idag som mäter flöden och bygger sådana här sajter med våra syften. Mm. Det finns mängder med aktörer som mäter och håller på, men inte för våra syften. Så vi har en roll där att facilitera det här och vi har lärt oss oerhört mycket de senaste åren i hur vi effektivt analyserar och verifierar den här typen av sajter. Mm. Men det är inte vår roll, annat än kanske i några undantagsfall initialt där vi kan få med EU-pengar där vi kanske kan då, som en del i att bygga projektet, att vi tillhandahåller lösningar där vi har tungt stöd på något sätt i det. Men det är ju inte det som är det grundläggande affärscaset, utan det är ju att finansiera upp de här projektbolagen. Tar vi Taiwan så är Taiwan Cement går in och tar det här och de har gjort det i många fall tidigare, 50-50 med, med, med staten. På Färöarna finns det en industri, fiskodlingsindustrin som står för 40 av all elkonsumtion. El de är med i dialogerna kring den här utbyggnaden framåt. De är en kandidat att vara med på projektsidan, vilket de med på vind. Och naturligtvis lokala elbolaget. Mm. Och En fjärde då, komponent i det från, från då lokal industri, lokalt elbolag, statligt stöd så är det de globala projektfinansiärerna. Det. Så Ibedrola, Copenhagen Infrastructure, Örstedt och de här. Så det finns liksom ett konsortium av, av intressenter som regel. Ja. Så bedömer du att det alltid kommer vara. Och, och det, I alla de här fallen så är det så att det arbetet är oerhört mycket svårare dagen innan du har ett megawattkraftverk installerat än vad det är dagen efter. Mm. Så att... Det är därför som vi är så stolta och glada över det, det är inte bara ur ett ingenjörsperspektiv utan framför allt ur ett affärsperspektiv. Mm, mm, ja. jag förstår. Om man tänker som svensk då, vi har ju liksom fått lite dyra elräkningar, vi ska bygga upp vår kärnkraft igen och liknande. Men Nestor, det funkar inte här, eller hur, hur kommer det sig att vi inte har något? Det de kommer aldrig göra det, eller? Nej, Nej. Öst, Östersjön är, är ett stilla hav, om, eller sjö, får jag väl säga, då, från västkusten. Utan att, ja, men jag att tänker att vi kommer från västkusten. Och jag, Hus och och Kyl, kommer ja, kommer också från västkusten, som alla säkert hör. Och, och vi har ju ganska stort tryck in ibland. Ja, Totalt men, sett tycker man alltså om man kan, står längs med kusten och liksom havet rullar in och så. Här. Några kilowatt under Öresundsbron och Malö och strömmar finns det nog lite mm. så. Men, men Danmark ligger i vägen. Däremot Nordnorge till exempel. Mm. Mm. Eh, och det är ju Sverige, det är intressant. Det finns en stort energibrist uppe i norr. Mm. Eh, vi tittar nu ganska så eh, ingående på möjligheter att göra saker uppe i norr. Mm. Eh, och det är väl det närmsta Sverige vi kan komma, förutom Aj, då Färöarna som, eh, som är våran, säga, våran hemmamarknad när det gäller när det gäller att sätta ut systemen. Mm. Mm. Ehm, vad va, va ser du då? Liksom, om man tänker nu om man flyttar sig lite framåt, vad är, liksom, vad är din stora utmaning? Är det kapital? Är det eh, att sälja in tekniken? Eller vad va, va ser du liksom framöver? Det, det hänger ihop. Det handlar om att övertyga de här stora projektfinansiärerna och de industriella partners vi har på de relevanta marknaderna att våga ta steget. Mm. Ehm, och Det är det första steget som är den stora utmaningen. Har någon tagit ett steg, då är det är lättare för någon annan att följa efter. Mm. Och ska man tycka, ja, vad är det som gör att det är trögt? Men det är ändå så att ett sånt här projekt. Vi pratar ändå om, om en investering i storleksordningen 40-50 miljoner euro som en instegsaffär. och Det gör ju energibranschen. Den blir inte det här klassiska startup-caset. Jag kan inte sälja några enheter och få verifiering och börja bygga det på, i smyg på det sättet. Utan, utan vi, behöver, vi behöver få med någon i ett, någonting som ur ett generellt perspektiv är ett väldigt stort projekt och samtidigt för energibranschen är växelpengar. Mm. Så att här finns en dynamik i det som är, den är väldigt utmanande och samtidigt spännande att jobba med. Mm. Men där är den. Men det är också därför som vi, vi ser ett värde av de här mindre enheterna, de 100 kilowattarna. Då kanske vi kan plocka bort en nolla från, från en sån här instegsaffär. Och det är faktiskt så att de, de dialoger vi har fört baserat på det innan vi har haft den stora eh, har sett ser väldigt gynnsamma ut kring att vi får en kund som istället för att betala feasibility och vänta på oss, ja, men då bygger vi en anläggning ihop och så tittar vi på det. Mm. Och Kan du dessutom göra det i en kontext där lite el gör mycket nytta så har den ett kommersiellt värde, inte bara som, som en första insteg. De små här instegsaffärerna de är också väldigt viktiga för att reducera ledtiden när det gäller miljötillstånden. Mm. Sätter jag ett system i en miljö och visar att den lokala djurlivet i havet, där, att de undviker detta och inte kommer till skada. Så är det oerhört mycket lättare att kanske bygga 10, 20, 30 megawatt fortare istället för att få en alltför stegvis process kring de grejerna. Okej, okay. väldigt är... spännande. Vi har många frågor till er egentligen men tiden går väldigt fort så vi måste tyvärr avsluta Martin. Men... Annars kan jag, jag köra en ja, tid ja, ja. Till. Jag förstår det. Stort tack för att du kom! Tack så mycket!